second half already didn't really got to know me. I bet I, but now it really doesn't matter. Remember last night when we had some fun together. Yeah, I'm a hunter, and I told my friends I want her. I posted up and started off our first encounter. That girl is a stunner, and every other dude was trying to get a number. Hej på allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Gissa var vi har hamnat den här fina fredagen, om inte på Hörna! Det var ganska länge sedan vi var här. Jag tror det var i januari när vi var på Fantomen och Opera. Så svängde vi förbi här på Hörna och hälsade på Lisas morfar. Vi var precis hos honom nu också. Hälsade på honom, vi ska göra lite ärenden och sedan ska vi vidare till stugan igen, äta lite lunch och sen ska vi åka till Hälsö och vara där. Det ska vara väldigt fint, jag har aldrig varit där. Så att nu drar vi upp lite ärenden, sen lunch, sen Hälsö. Tänk om en krabba kommer att äta upp mig nu. Jag skojar bara. Finns det ormar här tror du? Vet jag inte. Det lär ni märka om jag skriker. Det lär ju finnas spindlar. Alltså jag får sån lust på att hoppa i och bada. Och spindlar, jag tror jag kommer upp igen. Aj! Vad ska jag nu? Vi ska gå ifrån Öckerö tillbaka till stugan på Hönö. Vi blev utkastade från bilen. Nej, vi valde att vi ville gå biten för att det är så fint väder. Nu så har vi precis ätit lite curry och kasslegryta. Jättegott. Så att vi tänkte be oss till Klova, vilket är typ hamnen här i, på Hönö. Och kolla lite i butiker, kanske shoppa lite. Sen ska vi förmodligen vidare till Hälsö som jag sa innan. Det ska bli jättekul att åka runt på lite andra öar. Jag har ju som sagt bara varit på Öckerö och Hönö. Så att jag ska bara hämta min tröja i bilen för jag tänker att det kanske kan bli lite kallt. Men vi kör! Ja. Hej. Hej. Vad har vi gjort nu? Vi har gått lite i butiker här på Klova. Och vi ska sätta oss och fika nu med Lisas föräldrar. Så vi ska åka till Fotö. Ja just det, det ska tanken, eller Hälsa. Mm. Får vi se. Är det fint här? Alltså det är så himla vackert. Jag älskar det här stället. Jag med. Snygga. Ja, faktiskt. Jag vet att jag har varit lite rörig i den här vloggen. Och det har varit liksom Hälsa dit, Öckerö och Hörna och allting. Och vi har även varit på Fotö. Men vi åkte inte till Hälsa för att vi hinner inte idag eftersom vi ska hem. Så att vi ska ta det en annan gång när vi kommer hit. Nu så är i alla fall vi i en affär. Vad heter affären? Norrgårds Interior tror jag. Mm. Så vi ska titta om vi hittar någonting till vår kompis Nathalie som är kattvakt idag. Och kanske något, ja, fint. Vi får se. Det är den här affären bakom mig som vi varit inne på. Där står vi. Nobians Interior eller någonting. Vi köpte faktiskt lite saker. Men jag tänkte att jag kan visa er det. Vi ska nämligen åka runt lite på Hörna och Öckerö nu. Så jag tänker att nästa stopp kan jag... kanske visa lite snabbt vad vi köpte. Vi ska förmodligen förbi en badplats som vi har varit i för 2 år sedan. Så tänker vi att vi ska åka dit för att det är jättefint där. Man känner att det luktar hav. Det här är det bästa med Öckerö.
Kolla här. Ska vi se. Så otroligt fint. Det här är som mitt andra hem här. Jag älskar det här stället. Vi får åka hit någon gång när det börjar bli lite varmare och bada. Tror du det kan? Japp, men det är det värt. Inte jättefarligt ändå. Var det inte det? Nej, alltså det var ju kallt men det var inte så farligt. Faktiskt. Oh! Jädrar, upp och trillade. Alltså jag älskar verkligen det här stället. Det är så himla fint. Och jag vill passa på att påminna er om min tävling som jag har på Instagram. Youtube till där kan ni hitta tävlingsbilden. Där ni kan vinna skönhetspaket. Glöm inte det. Och... det var faktiskt inte jättekallt i vattnet. Nej. Fast jag hade aldrig kunnat bada. För det var fortfarande ändå kallt liksom. Går det? Det går bra. Jag vill bara att de ska stå liksom. You make me feel so unreal. You make me feel so unreal. Nu så har vi precis åkt på färjan tillbaka till Göteborg. Vi hade jättekul, eller kul, vi hade jättetur för att färjan började precis släppa på när vi kom till hamnen. Så att vi har haft en jättebra dag här på öarna utanför Göteborg och nu ska vi faktiskt bara hem till våran lilla kisse och våran kompis Nathalie som är kattvakt. Tack Nat om du ser det här! Så jag tänkte att jag kanske kan visa lite vad vi köpte på den här butiken senare när vi kommer hem. Det är ändå 2 timmar ungefär att åka så att vi hörs igen när vi är hemma. Så nu har vi kommit hem för lite stund sedan och jag har bytt om. Men vi köpte ju några saker, vi köpte inte alls mycket på Hörna, men jag hittade ett par jättesnygga, eller jag och Lisa hittade ett par jättesnygga ljuslyktor som vi köpte, de kostade bara 29 spänn, så att vi kände att de vill vi ha. Och både jag och Lisa älskar marmor, såklart så var de här i marmor, skitsnygga, väldigt ljus marmor. Och 29 spänn är ju typ ingenting för de tyckte de var jättesnygga. Och sen hittade vi även en blomma. En plastblomma såklart, vi är inte så jätteduktiga på att ha hand om blommor. Och den var också jättebillig, de hade en fyndhörna på den här butiken som vi var inne på som ni fick följa med lite på. Och där hittade vi både blomman och de här ljuslyktorna så att båda två var på rea, eller alla 3 saker. Så att det blev lite shopping men väldigt billig shopping. Så vi är väldigt, väldigt nöjda över den här dagen. Alltså det är så himla mysigt på Hörna. Och jag kan säga så här, min absoluta favoritaffär på Hörna är Lille Skutt. Jag köpte ju förra året när vi var där köpte jag ett par jeans, mina favoritjeans faktiskt, på Lille Skutt. Och de har lite så här butiker, eller butiker, de har Vermoda-plagg. Alltså det står Vermoda i dem. Så att jag antar att det är samma plagg som Vermoda har.
Men till väldigt bra priser. Och sen har de ju lite typ dyrare plagg också. Men väldigt, väldigt snygga plagg och väldigt bra priser. Så är ni förbi på Hörna någon gång så gå in på Lille Skutt. Det är faktiskt en väldigt bra affär. Men jag tänkte faktiskt avsluta vloggen nu för att klockan är 11 och jag jobbar hela helgen så att måste ladda batterierna och vara fit for fight i helgen. Men jag tackar att ni kollade. Ha det så bra så hörs vi. Hejdå!